90-talet. Jag trivdes bättre. Jag tror många trivdes bättre då. Det var inte en massa jävla troll. Det var inte en massa sjukningar, pang pang. Det var inga som sprängdes och alla såna här saker. Hej medlemmar. Hej, har ni det trevligt? Ja, det här, jag har precis kammat håret och tvättat det. Hörrni, nu börjar det bli allvar här, känner jag. Och jag känner också att jag, precis som Cecilia Rosengren säger, så jag tar emot på den. Tack så mycket. Tackar. Ja, nu sitter vi här igen. Jag lovade ju också att inte lägga in något nytt filmklipp förrän efter jul och nyår. Men jag känner att det här måste bli ett undantag då som jag gör. Och jag gör det här istället för Cecilia då. Så skyll på Cecilia Rosengren att jag har lagt ut det här. Jag fick höra det här idag för ungefär 45 minuter sedan. Som jag såg det här meddelandet för nästan en timme sedan. Och då fick jag höra det att Jonas Rosén snor våra tjejer i gruppen. Men vad fan. Ta avsteg från den mannen. Backa från den mannen. Han är bara jobbig, löjlig. Han är, alltså, han hotar också med filmklipp. Vi säger att det här, jag ska ta ett exempel. Säg att det här är en nalle. Och så här är en riktig morakniv. Så gör han så här i videon. Ge mig magmys, annars dör nallen. Sådana filmklipp gör han. Och han betalar också. Med riktiga pengar. Sex alltså. Alltså, det är inte konstigt att han är en professionell magmysare. Alltså, han håller bara på med sådana dumheter. Han har själv sagt det till mig. Och jag har själv sett honom och följt honom och han i olika grupper. Och inte konstigt att han är en professionell magmysare. Jag betalar inte på det sättet. Nu tänkte jag att vi skulle gå på en liten roligare sak. Tjejer, vad får jag magmys för den här? Det här är alltså 300 spänn i ett biopresentkort. Och ni kan alltså gå, om det är en person så kan ni gå två stycken med snacks. Och om man är två stycken då kan man gå en gång med snacks. Så det här är alltså en gåva med en biocheck. Och sen vill jag också gå in på det här med era andra tjejer och medlemmar överhuvudtaget. Och det är att ta avstånd från den mannen, säger jag bara. Det här är ett SOS-alarm som jag ger ut nu. Och ta avstånd från den mannen, säger jag bara. Och ni som magmyser med honom får inte det. För han tillhör inte gruppen. Och gör ni det med honom, då raderar vi er. Och sen kommer inte in i gruppen mer. Förstår ni inte det? Alltså, den mannen ska inte in hit. Han är till och med blockerad också från mina andra grupper. Och det har mina admin också sett till. Och den mannen ska inte in i den här gruppen. Det enda han gör, det ska ha snopp på mage, mutan, alla sådana dumheter och konstiga saker. Men det gör inte vi. Vi liksom ger en gåva. Vi gör det på ett hedligt och snällt sätt. För lagen också. Och sen säger jag så här att ni som magmyser med honom får inte vara kvar. Ta avstånd från Jonas Rosén. Tack! Och bollen skickas nu, bollen vidare. Till den som tar emot den. Och som Cecilia Rosengren sa där att erbjud Mikael Nightholm och magmys nu jävla apor. Så säger jag så här att nu tog ju du mitt ord ju. Ja men du gör ju skit, du gör det skitbra.
Men frågan är bara om det räcker till för att kunna få andra tjejer nu då. Att erbjuda mig magmys. Tack. Leverantörskompaniet.